Roger Andersson, med oss. Jag är här för att presentera ett initiativ att utveckla en, en, en kombination av elektromagnetiska tekniker och ultraljud. gör en oförstörande beröringsfritt system för att helt enkelt mäta restspänningar av mekaniska data online i tillverkningsprocessen. Och det, framförallt mot produktion av bandstår men även för komponenter i plåt, presshärdade komponenter i plåt. Där vi kommer att använda ja, ultraljud tillsammans med ett antal olika elektromagnetiska tekniker. Sen integrera dem i ett system som man ska kunna ha online i sin produktionsprocess för att uh, prediktera variationer och även vilka typer av egenskaper man har. Tack för mig.